Hörni, varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal och ännu en liten trevlig vlogg. Idag är fredag den 12 mars och jag tänker att jag ska vlogga lite. Jag fick bara feeling för att vlogga idag, jag vet inte varför. Det var någon av er som skrev att ni ville att jag skulle börja vlogga mer, och självklart så ska jag vlogga mer när ni vill att jag ska vlogga mer. Så att idag ska vi bara ha en trevlig jävla fredag helt enkelt. Så jag tänker så här att vi ska börja med dagens låt i alla fall. Och dagens låt idag går till ingen mindre än allas vår kära Jack. Jack har ju släppt musik under namnet JD och låten heter Zero. So one shout out for you, Zero. Alltså den är så jävla fet på riktigt nu. Ni måste lyssna på den, jag blev så imponerad. Alltså Jack har ju sagt att han ska släppa musik nu hur länge som helst. Men alltså wow, jag är så impressed. Alltså det här är liksom, this is some good ass shit. Lyssna, vi kan lyssna lite. Lyssna bara på det här. Så jävla fucking tung. Så att den tycker ni definitivt ska streama, pumpa, dela, allt sånt emellan. Och sen så ska vi såklart bjuda på en till dagens låt, för jag ger er alltid bara, eller jag ger er aldrig bara en, because I love you guys and I love music. Så andra låten idag går till 1942 givetvis med Antoine. Alltså wow, har ni inte lyssnat på den än, lyssna på den. Alltså den sjukaste jävla texten jag har på riktigt länge. Den är så jävla bra, jag älskar den, alltså den är fantastisk. Så hörni, klockan är ju ganska mycket redan, den är 12:15. Och Emma kommer komma hit om ett tag tror jag. Så ska hon köra mig till Västberga, för jag har ju beställt en industrispegel från en sjukt så talangfull människa på Instagram. Så jag kommer länka den Instagramen nere i min beskrivning. Mirrors, nu ska vi kolla så att inte jag säger fel. Det här är så typiskt mig, jag är sämst på att uttala grejer. Mirrors by Au, så heter den. Precis, så heter den. Och så här ser det kontot ut. Jag har beställt en sån industrispegel som den här personen då har gjort till mig. Så jävla trevligt. Men eftersom att den är väldigt stor så har den hamnat liksom långt bort ifrån mig, så jag måste hämta ut den. Den har hamnat på någon sån jävla bussgods ute i Västberga. Så jag har liksom försökt lösa skjuts nu hela veckan. Och på tal om skjuts, så har jag löst att jag ska ta mitt körkort i år. Så jag måste ringa till den människan idag också och spika allting, för jag vill ta mitt körkort innan sommaren. Och det här kommer jag förmodligen göra i samarbete med den här körskolan som jag ska ringa upp idag. Så ni kommer ju få hänga med på de här vloggarna när Lil Jazz ska ta sitt körkort. Alltså snälla rara någon, förstår ni hur kul det kommer bli? Alltså jag är så jävla glad och taggad på livet idag. Jag är så lycklig över att det är fredag. Jag mår bra, jag hoppas ni mår bra. Nu rockar vi den här dagen helt enkelt. Så nu ska jag klä på mig lite kläder och sen så kollar vi vart Emma är, så drar vi och kickar igång den här dagen. Just det, älskade Mattias är ju här, han ska lämna oss. Kom Mattias, kom. Han ska lämna oss idag till Danmark. Han drar nu. Hejdå. Det är så jävla sorgligt. Vi ses i Köpenhamn. Jag kommer komma, jag berättade nyss att jag ska ta mitt körkort så jag kan komma och hälsa på lite oftare. Så vi ska säga hejdå till Mattias snart, skitsorgligt. Och sen så börjar vi helt enkelt fånga den här fantastiska fredagen med storm. Eller vad säger ni? Ni kanske kan kolla hänga med mig förbi Libli. Kanske. Så hörni, nu börjar det bli dags att gå från lägenheten. Hörni, jag kom på en sak som jag inte har visat er, som är helt sjukt. Men vi har inte vloggat så jag hängde upp dem. Jag har ju bytt gardiner äntligen. Kolla så bra det blev. Alltså snälla rara någon. Alltså det här, det bästa med de här gardinerna är att jag tycker de skiftar lite färg. Ser du nu när jag tänder, då blir de varma. Så blir de lite såhär beige. De är ljusgrå, jag köpte de här från Ikea, för ni kommer säkert undra. Och de heter Majgull, så det är inga jävla sammetsgardiner nu längre. Det blev så jävla dammigt här. Så det här blev, jag tycker det här blev så bra. Hello Emma! Hello baby! Så vi ska åka och hämta upp min industrispegel nu. Och det är ju den som ska upp här nu. Så de här tavlorna ska äntligen ner. Alltså jag har haft dem här sedan jag bodde i Göteborg. Man bara guldram. Ja, men jag älskar guld. Jag har inte mycket guld överallt, jag gillar guld. Men jag tänker att jag kommer behålla några, kanske någon av dem, några två blå där. Och hänga på rad så att de fångar upp stolarna. Ja. Tills vidare. Kan vara fint. Och det här rummet. Kan inte vara för mycket. Nej, jag tror att det kommer bli de där två. Ja. De kan man hänga där bredvid. Och så byter jag ett svarta ramar. Ja. Kommer bli skitsnyggt. Jag tror att den här kära liksom, det här bordet här också. Eller avlastningsbordet kommer få värsta lyftet utav spegeln tror jag. Jag tror man kommer se det mycket mer. Och hela rummet kommer nog kännas större. 100%. So let's go and grab the fucking mirror. Yeah buddy. Nu ska vi säga hejdå till dig också. Hejdå. Så jävla sorgligt.
dig och love you. Ses snart. Älskar dig också. Ja, vi ses snart. Puss av mina följare, god sak. Puss, puss. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Aha, vi skulle bara hit. Welcome to my dirty car. Hello, dirty car. Det är här någonstans. Nu kommer han, nu kommer han. Tystnar i luren. 1, 2, 3. Du ringer när det regnar. Du ringer bara mig när du är för. Okej, vi har alltså kommit till det mest oklaraste stället ever. Min spegel har alltså skickats ut hit. Mitt ute i ingenstans i Stockholm. Nu får vi se om vi klarar av det här. Nej, de kan ta en till. Oh my god. Men gud vad snällt. Tack så hemskt mycket. Ja, då får du kanske vänta. Helt redo. Ja. Redo. Redo. Kommer den? Nej, det här går väl. Ja, gud ja. Vi läser det. Kan du bära den själv? Ska du parkera om kanske? Så, okej. Nu har vi hämtat spegeln. Nu ska vi försöka få in den i bilarna, va? Vad tror du? Rent spontant. Jo, jag tror det går. Jag tror att det kommer gå. Oh my god, den känns ändå bra. Alltså, få vara liksom egenbyggd. Ingenting. Så här är det liksom varje gång någon ska hjälpa mig, då slutar det med att ni gör allting åt mig. Så jag kan filma till min kära YouTube-kanal. Vad glad! Oh my god! Åh, oh, jävlar! Fy fan vad skriva. Alltså får vi en tyst minut åt vår lösning. Vi, alltså på riktigt, hur många centimeter? Det är 1 millimeter typ. Åh, okay. Men kolla. Det är liksom den här lilla kanten som vi inte ville in. Och vi har gjort allt i vår makt. Emma kommer knappt kunna köra. Nu har vi löst någon provisorisk lösning här. Jag har knutit en laddare. Ja, i liksom bilen. Så. Så, det här håller ju. Ja. Ja. Wow. Vem fan är som oss? Nej, alltså... Kommer det där gå? Alltså, nej men alltså skojar du med mig? Nej men vänta, jag dör, vänta. Men ska vi inte lämna den hos mig först då? Nej. Nej, jag... Nu klarar vi det här, nu klarar vi det här. Vi löser det. Okej. Okay. Tror att vi är fett små. Så hörni, nu är det 1 eller 2 dagar efter vi såg sist. För jag hade nämligen ingen som helst hjälp att få upp den här spegeln som vi hämtade ut när vi pratade sist. Och det har hänt lite grejer sen vi såg sist. Som ni ser så är mina läppar jätteblå. Så innan ni frågar om varför så är det för att jag håller på att tömma mina läppar. Nu vet inte jag exakt när den här videon kommer komma ut. Men jag vet att jag nämnde det i en annan video. Så att det kanske inte är någon nyhet. Men jag har tömt dem för andra gången. Så därför är jag så här jävla blå. Jag håller på att försöka bygga upp mina läppar. Eller tömma mina läppar så jag kan börja om helt enkelt. Sebbe är här i vanlig ordning. Man hör liksom alltid någon gå i bakgrunden. Ja, det var bara jag. Det var bara jag. Ja. Vad ska du göra nu då, vännen? Nu ska jag gå ner till underbara thai-stället här nere för att fixa mina fötter. Fossingarna. Ja, de är jätteduktiga, kan jag varmt rekommendera. Ja, du har ju varit så duktig, du har kört med hela vägen till Uppsala fram och tillbaka. Gott PV, så nu har vi mina hälar lite behandling. Ja, det är helt rätt. Så var med att träna och så gå och sånt. Mamma, nu går man sådär. Ja, men när du kommer tillbaka älskling, då har jag fått en ny spegel. Ja, just det. Ja, det kommer bli så fint här. Lägenheten kommer få ett lyft, eller vad säger inredare Sebastian? Ja, men ett riktigt lyft. Jag tänker så här. Ja, kör. Kom bli, som Martin hade sagt, jättebra. Jättebra. Jättegott. Tack. Jättebra. Sen så ska vi laga lite god mat lite senare ikväll. Blir himla mysigt. Och är extremt, alltså extremt taggad på att ta ner de här tavlorna. Ni som har, alltså på riktigt nu, följt mig så länge sedan när jag bodde i Göteborg, då vet ni att det här var en av mina första inredningsdetaljer jag inredde vår lägenhet med, mitt och mitt ex. Så att de där tavlorna ska bort och så ska vi hänga upp en ny spegel. Jag tror att det här rummet kommer kännas 10 gånger större. Så att mamma och André är här alldeles strax, då ska de hjälpa mig hänga upp spegeln. Så jag ska ta på mig ett munskydd för att André är lite nojig för corona och sånt. För han är nämligen i en riskgrupp. Så det måste vi respektera. Vad gör du? Sebbe är ju magisk på att imitera. Så då sätter vi på oss coronaskyddet och så börjar vi inreda om lite här. Eller vad säger ni? Hörrni, jag tänker att jag faktiskt kan börja med att
förbereda allting. De är inte, mamma och andra är inte riktigt här än. Så jag tänker att jag kanske ska plocka ner allt sånt här krimskrams och framförallt den här tavelväggen. Jag kommer kanske behålla typ de här två och hänga där på sidan, för att jag vill typ, jag har ju fortfarande mina blå, alltså mina blå sammetsstolar, och de vill jag ju gärna liksom ska typ lyftas upp på något sätt så länge jag har kvar dem. Jag vet inte om jag ska köpa nya. Jag är lite sugen på att köpa några så här vanliga svarta eller några lite så här, ni vet, i lite så här trä. Ja, men träsits-ish typ, när det är så här flätat typ. Det är som, det är ganska trendigt just nu. Jag vet inte riktigt vad det heter. Men så här trästolar som är lite i svart och trästil. För att jag har ju väldigt mycket trä i den här lägenheten. Alltså vare sig jag vill eller inte, så är ju liksom köket i den här fula färgen. Jag har fortfarande i planering att jag ska göra om lite här. Men jag får ju liksom inte ändra alldeles för mycket i den här lägenheten helt enkelt. Eftersom att det är en hyresrätt. Det är ett förstahandskontrakt, så att jag är ju liksom väldigt trygg här. Så sett. Men jag vågar ju ändå inte ändra för mycket. Och nu har vi ändå gjort det lite ljusare, och jag tror att spegeln kommer göra jättemycket. Men som sagt, kanske på andra stolar som lyfter upp den här träfärgen, som jag egentligen tycker är lite tråkig. Så om ni har några tips på snygga stolar som ni tycker hade passat här, så får ni jättegärna skriva det ner i kommentarsfältet. För ni är så jävla duktiga på sånt här. Jag får alltid så jävla bra tips och råd från er. Alltså ni är amazing, I'm telling you guys. Hörrni, jag har ju fortsatt min lilla lasring på armen som jag visade er. Ni vet när jag åkte fel på fel tid i min senaste vlogg. Jag har ju fortsatt lasra idag, för nu har det ju gått så lång tid. Men ni ser ju, alltså jag är så röd. Alltså det blir så jävla varmt efter. Alltså för att så fort bedövningen släpper och liksom lasern börjar kännas, alltså då blir det så varmt. Och det gör lite ont, men det går över. Jag brukar ha den här klaffen lite första timmarna. Fint. Coronavänligt. Nej, just det. Fan vad dåliga. Det är såhär, typiskt mig. Coronavänligt. High five. Så dålig. Hej, Frasidin här. Hej. Hallå, tjockis. Han börjar fan bli stor, alltså. Den här selen sitter lite tajt. Ja, jag vet. Hej, mamma. Hej, du saknat mig. Jag har saknat dig. Kanske han typ stanna. Ja, det har fått med, oj, vilka stora. De blev gråare. Hur gammal är han nu? Oh my god, han är fan gammal för att vara en fralla. Åh, du är gammal. Din lilla tus, du har inte ens någon svans kvar. Han är flintig. Han är helt flintig här bak, stackaren. Oj. Han gör det. Han gjorde det on cam. Han pillade på sin... Alltså, nej, men du gjorde det on cam, YouTube-debuten. Vad bra. Han bara, jag bjuder på det här. Ja, han bara, liten touch mellan benen. Tack för hjälpen. Det var så lite. Ska du stanna, Frasse? Ska du stanna, bror? Kolla, han är lite skeptisk ändå. Mamma, han vill inte följa med, han vill vara med mig. Hej, hörni, förlåt, jag såg att ni hade ringt nu. Hej. Ja, är du här nere? Inte du med Sebbe? Hejdå. Bror. Vänta en stund, jag ska bara säga hejdå. Hejdå, mamma. Han vill inte gå. Men Frasse, gå nu. Hejdå. Hejdå. Tack för hjälpen. Puss, puss. Okej, hörni. Är ni redo för att se hur snyggt det här blev nu när alla möbler och allting är tillbaka? Jag vet att mina läppar är jätteblå just nu, ni får leva med det. Kommer jag att se ut så här ett tag framöver? Hörni, är ni redo? Alltså det blir så mycket! Ni vet när någonting, alltså när någonting blir exakt som man har förväntat sig och exakt så som man har haft förväntningar att det ska bli. Exakt en sån dag hade jag idag. Men alltså, okej, är ni redo? 1, 2, 3! Asså, kom igen!
men alltså hörni, jag kommer länka Instagram-sidan som jag beställde den här spegeln ifrån, för jag vet att ni kommer ställa massa frågor, vart är den ifrån? Så jag beställde utav en människa som gör de här själv, alltså handgör dem. Vi kan klippa in Instagramen här för er som är sugna, och jag kommer lägga en länk nere i beskrivningen. Alltså snälla, nej men alltså, vad är det här? Vad fan blev det för rum? Ser ni hur stor min lägenhet ser ut? Alltså jag är så glad. Ni förstår vad jag menar, the excitement när det blir exakt så som man ville. Och jag misstänkte att det skulle bli så här. Jag hade en förhoppning av att det skulle bli så här. Jag tycker typ att den här avlastningsbordet som jag har beställt från IKEA, som jag har haft här sedan jag flyttade in, det tycker jag typ fick ett lyft. Alltså jag tycker man typ ser det mer nu. Ser ni vad jag menar? Alltså wow, wow, vi måste kolla härifrån också. Nej men snälla, snälla rara någon. Alltså de nya gardinerna, spegeln, nu börjar det här rummet äntligen bli exakt så som jag faktiskt vill. Kommentera jättegärna vad ni tyckte om spegeln och det här lilla lyftet det här rummet har fått. Tycker ni att det blev bra med de nya gardinerna? Hur tycker ni att det blev med den nya spegeln? Vad tycker ni att jag mer kanske borde kunna, alltså ska man kanske ha någon matta här? Ska jag byta ut stolarna? Vad tycker ni? Jag vill höra. Bomba, så pratar vi nere i kommentarsfältet. Så hörni, jag glömde som vanligt avsluta vloggen igår, men jag insåg också igår att jag har inte filmat så jättemycket, så det här blev ju en väldigt kort vlogg. Mer utav en liten så här mini update på vad som har hänt i lägenheten och vad jag har ändrat, och mina läppar ser fortfarande för jävliga ut, så de har ni också fått en liten life update om. Hörni, i nästa vlogg kommer jag avslöja vad det är som har hänt eller som har förändrats i mitt liv. Jag hoppas att ni kommer bli jätteglada över det. Jag är fantastiskt jävla taggad och glad på det här. Och jag tror att ni också kommer, jag tror att ni kommer bli jävligt glada. Jag tror verkligen det. Jag ska börja gråta, det här är så jävla nice. Men hörni, jag tänker att vi avrundar vloggen där. Förlåt om det blev en kort vlogg, det blev en liten inredningsvlogg där jag gör om hemma. För er som är intresserade så kan ni få 10% rabatt på en sån här liten fin spegel som jag skaffade. Jag tänker att jag kan filma, ja där ser ni den. Jävlar vad snyggt det blev hörni, alltså det blev så jävla bra. Men för er som är intresserade av att skaffa en sån här spegel så ligger en länk ner i min beskrivning till den här Instagram-sidan som jag beställde ifrån. Jag är jättenöjd, alltså kvaliteten var verkligen över mina förväntningar. Jag tycker den ser mycket mycket lyxigare ut än vad jag trodde att den skulle göra. Eller eftersom att den här personen skapar, vad heter det, speglarna hemifrån och gör dem by hand själv, så tänkte jag att den inte skulle vara så. Den känns väldigt liksom robust eller vad man ska säga. Så det kommer ligga en länk ner i min beskrivning, och med den här rabattkoden så får ni även 10% om ni vill skaffa en sån här spegel. Så kika på det ner i beskrivningen, så ses vi i nästa vlogg när jag avslöjar någonting väldigt, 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 väldigt stort. Vi ses då, puss kram på er.